Pet. Fem. Jedan. Fem. Ett. Zemlje i jezici. Osobe. Länder och språk. Personer. Länder Personer. Och språk. Ja. John är iz Londona. Jag. John är från London. Ja, i ti. John är från London. Ja, och du. London är u velikoj Britaniji. Nas dvoje. London ligger i Storbritannien. Vi två. London Vi ligger två. I Storbritannien. On. On govori engleski. Han. Han talar On engelska. I ona. Han talar engelska. Han och hon. Han och hon. Maria je iz Ni Madrida. Dvoje. Maria är De från Madrid. Båda. Maria båda. Är från Madrid. Madrid je u Spanjolskoj. Mannen. Madrid Mannen. Ligger i Spanien. Gena. Madrid ligger i Spanien. Kvinnan. Ona Kvinna. Govori spanjolski. Diete. Hon talar Barnet. Spanska. Barn talar spanska. Jedna Peter och Marta su iz Berlina. En familj. En Peter familj. Och Marta är från Berlin. Moja Peter och, och Marta är från Berlin. Min familj. Berlin je Min familj. U Njemačkoj. Moja Berlin ligger i Tyskland. Je ovdje. Berlin ligger i Tyskland. Min familj är här. Govorite li oboje njemački? Talar ni tyska båda två? Talar ni tyska båda två? Jag är här. London je glavni grad. London är en huvudstad. Du är här. London är en huvudstad. On je ovdje i Madrid. Ona je i Berlin su također glavni gradovi. Och hon är här. Madrid och Berlin är, här, är också huvudstäder. Och hon är här. Madrid och Berlin är också Nismo huvudstäder. Nismo ovdje. Glavni gradovi su veliki i Vi bučni. Är här. Huvudstäderna är stora ovdje. Och bullriga. Huvudstäderna är stora och bullriga. Ni är här. Oni fransuska je u Europi. Frankrike ligger här. I Europa. De är alla här. Frankrike ligger i Europa. Egypten är i Afrika. Egypten ligger i Afrika. Egypten ligger i Afrika. Japan är i Asien. Japan ligger i Asien. Japan ligger i Asien. Kanada je u sjevernoj Americi. Kanada ligger i Nordamerika. Kanada ligger i Nordamerika. Panama je u srednjoj Americi. Panama ligger i Mellanamerika. Panama ligger i Mellanamerika. Brasil je u južnoj Americi. Brasilien ligger i Sydamerika. Brasilien ligger i Sydamerika.